Ska vi göra? God morgon! Tjena allihopa! Nu står vi här i vår lilla lägenhet och ska göra lite smoothies! Äntligen! Eller äntligen ska jag inte säga. Men vi måste göra massa olika recept för att vi ska bli nyttiga, vi ska börja träna. Och jag gillar egentligen inte smoothies, om jag ska vara ärlig. Va? Nej men alltså vanligtvis, de jag har käkat har jag inte gillat. Så därför måste vi mixa, experimentera och smaka. Hitta sådana som faktiskt är goda. För att vi har ju sagt att vi ska försöka bli lite mer hälsosamma och fan, jag har tappat all min träning som ni såg i förra vloggen, så jag kunde inte ens göra en chin-up eller push-up eller vad fan det nu heter, skitsamma. Och jag mår fett dåligt över det alltså. Ja, nej men det här är ett steg i rätt riktning i alla fall. Ja. Så jag ska börja och göra min smoothie och sen ska du göra din smoothie. Precis, vad är det för smoothie du har valt? Okej, jag förstår lite på Tony för att han är så jävla lång. Jag har valt att göra en smoothie där jag har yoghurt. Jag sa faktiskt vaniljyoghurt, men Konrad, nyttig som han är, köpte vaniljkvarg istället. Så vi får se hur det går. Men vaniljkvarg, för, ja, det är gott. Jordgubbar, jag älskar jordgubbar. Även lite hallon kommer jag ha, för ja, det är gott. Och konstigt nog avokado. Det är egentligen avokadon som är liksom det konstiga här, eller så. Och så har du en... Och lite citron, precis. Om det behövs. Jag vet inte om det behövs nu, men jag vill inte ha det för surt heller. Men det är gott med syrligt tycker jag. Ja, jag ska testa i alla fall. Vi blandar det så smakar vi och så ser vi... Vad som händer. Vad som händer. Jag håller tummen att det här blir gott alltså, så att jag kan bli nyttig någon gång. Vi ska vänta tills vi har båda två så vi kan jämföra. Mm-hmm. Så vad ska du göra? Jag ska göra typ en hallonsmoothie, eller hallon och blåbär, med extra protein. Så jag har lite kvarg och ägg också. Och faktiskt lite spenat. Så den här, den är lite nyttigare än din. Lite. Och så toppar jag den med lite honung. Så vi får se. Jag vet faktiskt inte hur den här kommer smaka, jag hittar på lite själv. Uh-huh. Jag tog ett recept ur om det lite. Men du ska ha ägg i alltså? Ja, ett ägg ska vi. Så vi får se hur den här smakar. Jag tror jag var risen här. Just nu när jag så här ser mina ingredienser och jämför dem med dina så känns din lite godare. Jag tror det. Fast din är lite nyttigare om det. Ja. Då har vi våra smoothies här alltså. Yes. Fan, din är typ lite så här persikofärgad eller? Nej, men det matchar ju sugrör. Faktiskt, det gör det. Och jag är mer typ blåbär. Mm, mer blå men mer rosa. Ja. Men ska vi smaka då? Ska vi skåla? Skål. Åh jävlar. Alltså den är god, min i alla fall. Mm. Men den är lite så här syrlig, eller det är något, jag tror att det är blåbären som... Alltså jag tror jag aldrig ätit en smoothie som inte är syrlig då. Men den här var faktiskt, alltså jag skulle kunna äta den varje typ av, eller dricka den. Tror du det? Den här tyckte jag var god, den smakar typ som smoothies brukar göra. Det smakar ju ingen avokado, så avokado har jag verkligen fått. Nej men det är samma, ingen spanat eller någonting, jag känner inte av ägg eller spanat i den här. Men avokado gör ju att det blir lite mer så här, lite fylligare typ. Jag gillar ju socker, alltså jag saknar ju socker. Jag vill ju hälla i socker här så hade det varit god, det är jag vill ju, men det är ju meningen att jag inte ska göra det tyvärr. Tips till er hemma, alltså ägg, om man nu äter ägg och så, och spenat, alltså jag känner typ inte av det, alltså det är lätt att slänga i spenat och bara lite ägg. Vill du testa det? Alltså jag är på fullaste allvar rädd på smak med den här. Det är rått äggen här. Jag vet att det är någonting som ni som tränar äter hela tiden, men alltså... Vad frukt är det, va? Eller så här. Vad fan är det i den? Jordgubbar? Jordgubbar, hallon och avokado. Avokado känner man det, nej, det var jävligt gott. Måste jag säga. Det var jävligt gott. Ja, den var det. Så här len typ. Alltså väldigt len. Oj, vad fick du för bit? Vad knastrar det? Men det är bär... Vad tyckte du? Inte, var det inte gott?
Alltså jag vet, allting jag tänker på är att det är ett rått ägg där i. Och man känner ju liksom äggkonsistens. Alltså det smakar inte ägg, men man känner äggkonsistensen. Men det är ju så. Alltså det är så här... Nej, det tycker jag inte. Och ni hittar de här recepten nere i beskrivningen på våra smoothies. Båda tycker jag var skitgoda i alla fall. Glöm inte, vill ni ha mer videor som det här, gilla, prenumerera och skriv en kommentar. För jag vill jättegärna höra om fler recept, vad man kan göra för att göra goda smoothies från er som är experter. Precis, jag vill höra en, eller ge oss recept på så här sjukt jävligt bara goda typ så här smoothies som man kan ta när som helst och typ lite nyttigare smoothies. Mm, absolut. Det vill jag ha. Ha det så bra, allihopa! Syns snart igen!